I Åtem kyrka finns en fantastisk medeltida målning uppe i korvalvets tak. Det är ett livsträd som är målet, och livsträdet, det är en stark symbol i många olika kulturer. Många av oss känner kanske till att i vår gamla sed innan kristendomen så trodde människorna, eller man såg världen som det stora trädet asken Yggdrasil. I det här livsträdet som finns uppe i Åtems tak, där ser man två fåglar som sitter i trädet. På varje sida av trädet står jägare. En har en jakthund och en fågel hänger redan i bältet på jägaren. Pilar skjuts upp mot trädet, men det är nästan som att de studsar tillbaka på jägarna igen. Och det som symboliseras här, det är ju att fåglarna är mänskligheten. Och jägarna är de onda krafter som finns runt omkring oss. Men fåglarna har ett skydd också. Därför under trädet finns en medaljong med den välsignade Kristus i. De kristna människorna har Kristus med sig och är skyddade mot världens ondska. Från andra sidan av valvet kommer också en stor drake förande mot trädet. Också ett yttre hot. En jättefin symbolik. Redan i Gamla testamentet så vet ni att man pratar om träd. I paradiset så fanns både kunskapens träd och livets träd. Och livets träd gav ju evigt liv. Därför har också Kristi kors förknippats med livets träd. Därför att Kristus dör på korset för våra synder och är också en symbolen för det eviga livet på det viset. Jättefin, fint med den här otroliga målningen uppe i taket från mitten av 1200-talet.